Ja, tack så mycket. Jag tror inte jag behöver säga så väldigt mycket mer. Jag kan kanske säga att jag är forskare på avdelningen för landsbygdsutveckling på en institution som heter Stad och Land här på SLU. Och jag har jobbat tillsammans med Anders Westfelt som är kulturgeograf och agrarhistoriker kan man säga. Som tyvärr inte är här. Han är i Kalifornien och kommer vara där till slutet av april. Hade han varit här, då hade ni fått höra lite mer om statistik. Så jag kan tycka att det är lite synd. Men vi har alltså jobbat med det här projektet tillsammans om det svenska lantbrukets omvandling. Det har i praktiken handlat om Uppsala län, men jag kommer att komma in mer på det så småningom. Jag tänkte börja med att förklara den här kanske lite konstiga titeln på projektet. Det svenska lantbrukets omvandling 1990 till 2040. Vår tanke har varit att gå en generation framåt i tiden och försöka sia om vad det är som är på väg att hända. Det är jättesvårt att göra det. Så jag tror inte att jag kommer att kunna lyckas göra någon bra sån överblick idag, men ett litet försök i alla fall. Men anledningen till att vi börjar 1990, det är på grund av det avregleringsbeslut som togs då. Jag vet inte hur många som är intresserade av jordbrukspolitik och har stenkoll på den svenska jordbrukspolitiken. Vill du ha en handuppräckning kanske? Jo då, det är ganska många. Men ganska många som inte räcker upp handen också, som jag vet egentligen kan där. Men vi avreglerade, eller tänkte i alla fall avreglera jordbrukspolitiken 1990. Det togs ett beslut att avreglera. Och det innebar att man ersatte de här prisförhandlingarna som hade dikterat marknaden fram tills dess, ända sedan 1940 faktiskt. Vi hade 50 år av prisförhandlingar som satte priser på jordbruksprodukter. Och det ersattes då med marknadsorientering och internationalisering kan man säga. Sverige gick efter en lite nyzeeländsk modell skulle man kunna kalla det för. Man skulle också kunna kalla det för nyliberal modell. Att skapa en fri marknad för jordbruksprodukter. Och med det kommer ju det också såklart en stor utmaning för lantbruket att vara konkurrenskraftiga på världsmarknaden. Det som en konsekvens av det kan man väl säga blev också att man tog bort alla mål om självförsörjning och så som hade funnits innan. Att Sverige ska vara självförsörjande på jordbruk eller jordbruksprodukter. Man fick ett program som kallades för Omställning 90 för att genomföra det här i praktiken. Det innebar att man kunde få betalt för att ha träda för att minska på spannmålsöverskottet. Man får då alltså backa tillbaka till en situation där debatten handlade om att vi har problem med överproduktion och problem med för höga priser, om man säger så, på jordbruksprodukter. Idag är debatten helt annorlunda. Nu har vi snarare en debatt om att vi behöver mer, producera mer, att vi behöver fler lantbruk och en större produktion. Kanske inte just inom spannmål. Vi har fortfarande faktiskt en bra produktion av spannmål, men inom många andra produktområden så har vi långt ifrån en självförsörjningsnivå på produktionen. Men det som också hände då, det var ju att Sverige faktiskt ansökte om medlemskap i EU, det som då kallas för EG. Och den ansökan skickades in i mitten på 1991. Så det här beslutet att avreglera som togs 1990 hann inte riktigt genomföras i praktiken. Det skulle ha införts kan man säga under en femårsperiod och varit färdigt 95. Men 95 var vi medlemmar i EU istället. Så det fick inte riktigt den konsekvensen som det var tänkt kan man väl säga. Det vi fick istället var ju att vi gick med i EUs gemensamma jordbrukspolitik. Och det under en period när jordbrukspolitiken i EU höll på att omförhandlas väldigt mycket. Jag tänker inte prata så mycket om det, men det är en jättespännande period egentligen. Utan jag landar i det vi har idag. Vi har det som kallas för pelare 1 och pelare 2. Det känner ni kanske igen. Pelare 1 är en samling av olika former av direktstöd som betalas ut till lantbrukare. Det är gårdsstödet, det är förgröningsstödet, det är kopengen och stöd till unga. Det här är det som gäller från och med i år eller nästa år. Det här finns det andra som kan bättre tror jag. Men det är det som gäller från och med nu i alla fall. Och där finns det ungefär 41 miljarder över en 7-årsperiod som betalas ut. Och sen har vi det som kallas för pelare 2 som är landsbygdsprogrammet som är nästan lika stort om man mäter i pengar. Och jag har inte listat alla olika former av stöd där för det är väldigt många olika typer av stöd. Men det är bland annat miljöersättningar och investeringsbidrag och företagsstöd och så. Så jag fokuserar på syftet med de här stöden istället som handlar om att upprätthålla natur- och kulturarv, ekosystemtjänster, en levande landsbygd. Och poängen med det här egentligen är att det här tycker jag man ska tolka som en omsvängning av jordbrukspolitiken bort från att främja produktion och klassisk
klassiska jordbruksprodukter mot att stödja andra typer av värden som lantbruket också innebär eller levererar när det gäller ekosystemtjänster och natur- och kulturarvsfrågor och så. Så en stor del av pengarna i de här programmen går faktiskt till den typen av åtgärder. Och det har gjorts utredningar på hur framgångsrikt det är och så. Jag tänker inte gå in så mycket i det, men man anar ju här i alla fall en annan slags önskan från samhällets och politikernas sida om vad lantbruk ska vara för någonting och vad vi ska ha jordbruket till. Och jordbrukets roll i samhället skulle man väl kunna säga, som är frågor som jag är väldigt intresserad av själv. Ja, om vi också tar lite bakgrund om vad som har hänt sedan 1990 på marken så att säga, så kan man prata om två generella stora trender. Det ena är specialisering och koncentrering, då menar jag av själva lantbruket, av gårdarna och av produktionen. Och man kan också säga att lantbrukare har blivit pristagare på en internationell marknad. Tittar vi lite närmare på det här så handlar det om att antalet lantbruk i Sverige har minskat med ungefär en tredjedel, från 100 000 till ungefär 67 000. Och de 10 största företagen idag odlar ungefär hälften av marken. Så det är en ganska stor grad av specialisering kan man ju säga. Tittar man på några specifika siffror när det gäller mjölkbönder så hade vi 26 000 år 1990 när det här beslutet togs då, till exempel att avreglera. Och idag så har vi mindre förstås än 4 400, för det här är siffror från slutet av 2014 och vi vet ju med säkerhet att det har minskat ytterligare i år. Ni har säkert hängt med i den diskussion som finns nu om mjölkkrisen. Men 4 av 5 har alltså slutat under den här 25-årsperioden blir, va? Och tänker vi på det här med pristagare på en internationell marknad, då kan man ju säga att EU-inträdet i sig innebär att vi nu, eller lantbrukare nu, är utsatta för fri konkurrens på den inre marknaden. Men genom WTO-avtal och så vidare så kan man också i förlängningen säga att man är pristagare på en internationell världsmarknad egentligen. Men med den här jordbrukspolitiken då i botten som subventionerar produktionen ändå. Man kan ju också konstatera att vi har en väldigt stark ägarkoncentration i livsmedelsindustrin som gör att lantbrukarnas roll eller deras maktposition skulle man kunna säga har minskat ganska tydligt under den här tidsperioden också. Tittar man lite mer konkret på vad det innebär eller anses innebära för möjligheten att försörja sig på lantbruk så tycker jag det här citatet är ganska intressant från 1939 i samband med Stockholmsutställningen. Då sa en agrarekonom att en gård bör för att ge full sysselsättning och en resonabel inkomst vara åtminstone 15-20 hektar odlingsjord. Det här var ju länge sedan förstås, men de som jag har intervjuat har sagt lite olika saker, men det här är ett exempel på vad en lantbrukare har sagt som är driven spannmålsgård. Och han sa att ja, men man behöver i alla fall 500 hektar för att klara sig idag om man lever på spannmål. Och en mjölkbonde sa att han tror att han kan få ihop det med 70 djur, men att de allra flesta tycker att det är alldeles för få idag. Jag vet inte vad ni själva har för referenspunkter, men jag tror ingen idag. Jag tror vi kan vara överens om i alla fall idag att det är svårt att leva på 15-20 hektar. Tittar vi in lite noggrannare på just mjölkindustrin som ju är speciellt intressant eftersom den är så uppmärksammad just nu, så ser man väldigt tydligt att det här är diagram som jag bara hittade häromdagen från Jordbruksverket som visar utvecklingen sedan 2005, alltså under en 10-årsperiod. Och då ser vi i den första kolumnen där att antalet företag med kor har minskat med ungefär hälften under den här senaste 10-årsperioden. Och att antalet mjölkkor också har minskat, men inte lika dramatiskt. Besättningsstorleken har ökat med ungefär 75%. Från drygt 40 djur till drygt nästan 80 djur per gård. Men tittar man på invägningen av mjölk så ser vi att den också minskar. Men att det samtidigt, hur ska man uttrycka det? Alltså produktionsökningen per ko har varit väldigt stark under tidigare decennier. Men jämför man här siffrorna för invägd mjölk att den faktiskt också minskar i ungefär samma takt som antalet mjölkkor, så anar man här att den här produktionsökningen som har funnits tidigare per ko, är ni med mig? Den verkar ha avstannat lite grann. Det tycker jag är ganska spännande. Vi får se vad som händer i framtiden helt enkelt. Om man kommer med avel och andra olika former
av åtgärder kunna öka produktionen ytterligare per ko, eller om det kanske är så att vi har nått någon slags platå där med vad vi faktiskt kan få ut från mjölkkorna. Samtidigt som allt det här händer, nu har jag bara pratat om att allting blir större och större, mer och mer effektivt, mer och mer storskaligt, så har vi också en stark växande trend för alternativ produktion och alternativ mat, kan man väl säga. Vi ser framväxt av bondens marknad i Sverige. Det här är ännu starkare i en hel del andra länder. Till exempel så finns det en stark frammarsch för det som kallas för community supported agriculture, andelsjordbruk, i en hel del andra europeiska länder, även i Nordamerika. Det finns ännu inte på någon bred front i Sverige, men det kan man ju tänka sig kanske kommer att komma i framtiden. Det handlar alltså om att man går in som konsument och köper en andel i grönsaksodling eller i en ko till exempel för att få kött eller mjölk, som ett sätt att dela risker och ha en annan form av finansiering och ekonomiskt tänk kring lantbruk. Det är en framtidsförutsägelse från min sida. Jag tror att det kanske kommer att komma i Sverige också i framtiden. Men vi ser i alla fall en växande marknad för den här typen av produkter. Samtidigt återigen som det händer så har vi också en hel del diskussioner på global nivå om vad som händer i till följd av klimatförändringar och politisk oro och världsmarknadspriser som faller snabbt och så vidare. För några år sedan, vi hade den här krisen 2008 till exempel. Vi har just nu historiskt svår torka i Kalifornien som det rapporteras om, bara som ett exempel, där jordbruksmark läggs i träda och lantbrukare har väldigt svårt att hantera den situationen. Vi vet att vi har en ständigt ökande befolkning. Det finns olika framtidsförutsägelser om hur snabbt befolkningen kommer att öka. Vi ser ju även där en avstannning mot för de dramatiska befolkningsökningar som vi haft tidigare. Men vi handlar fortfarande om en ökning. Det finns prognoser om någonstans mellan 9 och 11 miljarder år 2050, om jag inte minns helt fel. Hittills så har vi lyckats möta befolkningsökningen med en ständigt ökande produktion av mat per capita. Det är det den här, jag vet att ni inte riktigt ser alla siffrorna här, men det här diagrammet börjar 1963 och slutar 2005. Och det visar alltså matproduktionen per capita globalt sett. Och det är en svagt uppåtgående kurva hela tiden. Och där kan man också fråga sig om det kommer att kunna fortsätta så i framtiden, eller om vi kommer att få andra typer av utvecklingar. Och då är det ju många som menar att vi kanske måste sätta in den svenska produktionen också i ett sånt perspektiv. Mitt sista exempel här var land grabbing, som det kallas för. Jag vet faktiskt inte vad man kallar det för på svenska. Jag kollar lite på mina kollegor som jobbar med den här typen av frågor. Markhunger, markjakt, vad säger man? Alltså det här fenomenet att en del länder, särskilt Kina och USA, kanske går in och köper upp mark i olika delar av världen för att odla mat och även biobränsle för att säkra sin egen livsmedelsförsörjning i framtiden på grund av att man tror att man inte kommer att klara det annars. Och den här kartan har gjorts för att visa var i världen de här markuppköpen görs. Då ser man att det är framförallt, jag vet inte om ni känner igen er så väl i den här världskartan. Den är inte så lik den vanliga världskartan. Men de här markuppköpen görs ju framförallt då i Sydamerika, Afrika, Australien, delar av Sydostasien och Östeuropa. Nästan ingenting alls i Nordamerika eller i Västeuropa. Det är ganska spännande också att titta på den typen av utveckling. Men om vi går tillbaka då till Uppsala, där vi har gjort den här studien, så kan jag berätta att vi har försökt att... Så det här är alltså en kvalitativ studie som jag har jobbat med, som man kallar det för. I kvalitativa studier försöker man förstå varför någonting händer. Och man gör det framförallt genom att försöka undersöka så många olika former av någonting, i mitt fall, och lantbruk som möjligt. Och då designade vi den här studien så att vi försökte att variera, få så stor variation som möjligt i vilken typ av lantbruk som kom med i vårt urval. Vi hade bestämt att vi ville intervjua 20 stycken. Och då löste vi så den här gången att vi drog det vi kallar för en transekt genom en del av Uppsala län. Från slättbygd till skogs- eller mellanbygd. Och så plockade vi ut gårdar längs den här transekten som har mark i
i det som Jordbruksverket kallar blockdatabasen. Ni som är lantbrukare vet väl blockdatabasen är, kanske inte så många andra. Men det är den man använder för att hålla koll på vad som odlas var och av vem och hur också används för att få ut stöd för marken och så vidare. Så då tittar vi på vilka som hade mark längs den här transekten. Det var 47 stycken och valde ut 20 av dem och då försökte vi få så stor variation där som möjligt. I praktiken innebär det att försöka ta med dem som har djur, för det var väldigt få i just det här urvalet som faktiskt hade några djur. Så det blev ett litet riktat urval ändå kan man säga. Det vi såg då generellt det var att gårdar på slätten är väldigt intensivt eller är väldigt fokuserade på spannmål kan man säga. Man hittar ganska få djur på slättområdena. Om man ska generalisera så, eller jag kanske ska börja med att säga istället att när man intervjuar 20 lantbrukare då får man ju 20 helt olika berättelser om vad det är som har hänt under den här tidsperioden och hur de tänker kring framtiden. Och på sätt och vis får man kanske ännu mer än 20 för man kan tolka det på väldigt många olika sätt vad det är de har berättat dessutom. Så att generalisera på det här sättet om vad som är likt mellan alla de här olika gårdarna tycker jag egentligen är väldigt svårt. Men jag gör ett försök ändå. För att gå igenom de här 20 tror jag inte hade varit ett alternativ för upplägget här idag. Så. Men väldigt generellt då kan man säga att de här slättgårdarna som fokuserar på spannmål antingen stordriftsrationaliserar, alltså satsar på att bli stora. Det är de som då förstås man kan säga mest kommersiella som lantbrukare. Och de jobbar ofta då heltid också på gården, men inte alltid. Men de försöker att utöka markarealerna och investera i ny maskinpark för att driva gården så effektivt som möjligt. Eller så finns det också en kategori av lantbrukare som tycker att man behöver inte jaga varje krona. Man behöver inte vara effektiv till vilket pris som helst. Utan man kanske snarare är lite restriktiv med sin tid. Tänker att om jag inte behöver lägga mer än några veckor per år på spannmålsodlingen så är det inte en katastrof kanske heller om man inte får ut de där sista 10-20% på skörden. Så drabbas man av pest eller av någon form av störning så kanske man inte alltid sätter in dyra åtgärder eller så. Så det är det jag menar med lite lågintensiv, relativt sett lågintensiv spannmålsodling. Och de kombinerar det då förstås med jobbarbete utanför lantbruket. Vi ser också att det är en väldigt stor konkurrens om marken i slättområdena. Man kan ju säga att generellt att gårdar överges mer eller mindre på löpande band. Det sker ju en slags koncentration eftersom alla de här som växer, de växer ju såklart för att de kan arrendera eller köpa upp mark från granngårdar som har lagts ner. Men själva marken överges alltså inte i slättområdena här utan det är tvärtom stor konkurrens om marken i många områden. Och det är förstås då mellan lantbrukare, olika lantbrukare som vill bli större. Men det är också från akademiförvaltningen. De som är från Uppsala känner till att akademiförvaltningen är en stor markägare i Uppsala och har varit intresserade av att köpa upp mark i områden som har hög avkastning. Det finns också några andra stora markägare. En del av dem är lantbrukare, men det är också Svenska kyrkan till exempel och så. Men också en slags konkurrens kan man säga med helt andra typer av markanvändningskategorier som inte är lantbruk. Alltså verkstadslokaler, bostadsbyggande, alla möjliga anspråk som görs på att använda marken i Uppsalas närhet i alla fall för andra syften som man måste konkurrera med prismässigt när man köper mark. I den här bland- och skogsbygden när vi rör oss lite längre upp längs den här transekten då hittar vi mycket fler gårdar som har djur. Särskilt köttproduktion för det finns väldigt mycket naturbetesmarker i de här områdena. Man hittar också företag som har nischproduktion med egen vidareförädling, gårdsbutiker, man kan prenumerera på köttlådor eller grönsakslådor, sådana saker. Här ser vi däremot att marken tas ur produktion i många områden. Det är inte alls samma konkurrens om markerna. Gårdar läggs ner lika stor omfattning här men de tas alltså inte alltid upp av någon annan de markerna. Och det gäller både betes och åkermark. Generellt om hur man tänker kring försörjning bland de här lantbrukarna så kan man säga att nästan alla tar för givet att mångsyssleri är det sättet man försörjer sig på. Det tycker jag är väldigt tydligt. Inte riktigt lika tydligt på alla mjölkgårdar. Det beror ju framförallt på att det tar väldigt mycket tid att arbeta med djuren på en mjölkgård. Så det kanske helt enkelt inte finns möjlighet tidsmässigt att
och ägna sig åt så mycket annat. Men de allra, allra flesta har en enorm bredd av olika typer av ströjobb som man tar på sig, och ibland rent lönarbete utanför gården också. Och då är det maskinparken som är främsta källan till att hitta den här typen av sidoinkomster. Och det handlar ju om att har man ändå körkort för tunga maskiner så är det ganska lätt att få den typen av jobb. Man har ändå de här maskinerna. Då i många menar ju till och med att ska man ha råd att köpa en maskin, de här stora traktorerna kan ju kosta ett par miljoner kronor eller så. Då bygger det på att man redan från början har gjort en kalkyl om att man kommer att kunna göra olika former av jobb på basen eller med hjälp av den, om man säger så. Så man kan säga att det är nästan lite inbyggt i den här kapitalintensiteten som finns på stora gårdar idag. Men det kan också vara ett intresse. Man är intresserad av att jobba med tunga maskiner helt enkelt. Vi ser också att en hel del lantbrukare har strategier för att komma bort från att vara pristagare på världsmarknaden. Jag kan ju säga att ingen har ju sagt så. Att jag har en strategi för att slippa vara pristagare på världsmarknaden. Kanske inte så man uttrycker sig. Men i praktiken är det så det fungerar. Att för att slippa vara styrd av världsmarknadspriset på vete till exempel, så kan det vara strategiskt och istället satsa på den här typen av nischproduktion eller att sälja färdiga livsmedel direkt till konsument på lokala marknader. Det är det mest uppenbara sättet att komma undan det, så att säga. Men ekologisk certifiering kan också vara lite grann av en slags halvvägslösning, skulle man kunna säga. För priserna på ekologiska produkter sätts i regel de flesta produkter på bara en gång per år eller så. Det ger en helt annan förutsägbarhet om vad man kommer att få för typ av ersättning. Och för vissa typer av specialgrödor så kan det vara möjligt att själv vara det man kallar för prissättare då, i ekonomiska termer. Att man kan sätta priset på grödorna för att det finns inte så mycket konkurrens helt enkelt. Och vi ser också att den certifierade ekologiska odlingen ökar. Under den här tidsperioden som vi har studerat så är det från 30 000 hektar, nu är det nationella siffror, till ungefär 500 000 hektar. 16% av marken i 2014. Och jag vet att Uppsala är lite överrepresenterat i statistiken jämfört med de nationella siffrorna. Så det borde vara ungefär 20% av marken i Uppsala län som är ekologiskt. Och det här med ekologiskt, det har jag försökt att fråga de flesta, eller det har jag frågat alla lantbrukarna om som jag intervjuat. Och det är en fråga som ofta kan splittra lantbrukare lite grann. En lantbrukare som är ekologisk, han sa så här att de sista 12 åren har vi kört ekologiskt. Det var väl det som har betytt mest för oss, att vi gick över till ekologiskt. Vi fick bättre ekonomi helt enkelt, tjäna mer pengar. Och då frågade jag, aha, är det för att det är högre stöd eller är det för att det är högre priser? Ja, det är en kombination. Priserna, stöden och allting gör att kalkylen har sett bättre ut på ekologiskt de sista 10 åren överlag. Så egentligen måste man vara idealist om man ska odla konventionellt, menar han då. Om man inte tänker ekonomiskt som jag gör. Medan en konventionell spannmålsodlare tyckte att vadå, ekologisk odling, man ska producera det som efterfrågas. För att ekologisk odling krävs det en helt annan maskinpark. Ogräsharv och så vidare. Det skulle kräva investeringar, mer arbete. Och så frågar han sig också om det ekologiska håller i långsiktigt. Är det lagrad näring i marken som gör att det fungerar? Det pratas om det, menar han. Och i början så hade grannarna, han har alltså grannar som kör ekologiskt, bara tistel och ogräs. Så det kan finnas många olika anledningar till att man är ekologisk eller inte ekologisk. Men det för mig i alla fall så blir det en intressant sätt att försöka tackla den här situationen att vara ganska exponerad till världsmarknaden och ha svårt att konkurrera. Men de som vill konkurrera på världsmarknaden och som direkt säger att det är det vi gör, det är det vi syftar, eller det är det våran gård syftar till, eller man ska säga. Där är det flera stycken som har resonerat så att man måste helt enkelt se till att bli större. För de flesta så har det handlat om att bli större, men inte för stora. Det tycker jag är spännande resonemang. Det är flera stycken som menar då att man ska bli kanske ungefär 500-700 hektar stora. Inte så mycket mer än det när det gäller spannmål. För då blir det svårt att vara på rätt plats vid rätt tid. Och det vet ju alla lantbrukare i alla fall. Att det är väldigt viktigt att vara det i spannmålsodlingen. Och då, det handlar bland annat om vad man klarar. Det är mängden mark man klarar av att hantera med en skördetröska. Det handlar också om vad man klarar av att göra utan att anställa i många fall. Många arbetar själva och kanske med hjälp av
någon familjemedlem som hjälper till ibland eller någon timanställd som hjälper till ibland och så. Och då klarar man ungefär den mängden mark, verkar det som då. Det handlar också om att använda den senaste tekniken, att ha en hög kapitalintensitet, köpa det senaste och ha en hög omsättning. Det kommer ju på stark frammarsch, den här typen av precisionsodlingsteknikutveckling. Åker man på jordbruksmässan, Elmia till exempel, så är det den här typen av teknik som man får se som framtidens lösningar. Det handlar ju om drönare som börjar komma in i lantbruket. Jag har inte sett det i Uppsala län, men det kommer säkert så småningom. Drönare som hjälper till att hålla koll på markerna och som man kan använda för att övervaka sin dränering, sina bevattningssystem och så vidare. Och det handlar ju också om precision i både plöjning och själva maskinkörningen i sig, men också om att dosera rätt bekämpningsmedel och gödsel heter det. Och det här är inte i sig någonting som skiljer mellan ekologiska och konventionella. Egentligen det jag ville visa med den här bilden. Det finns den här typen av teknikutveckling även på speciellt inriktad för den ekologiska produktionen. Men en ekologisk lantbrukare kan givetvis använda mycket av det som tas fram inom precisionsodlingstekniken också. Men det är intressant att tänka på förutsättningarna kanske rent ekonomiskt för produktutvecklingen som är enbart för ekologiskt jämfört med den som är för konventionellt. För den som är för ekologiskt är ju det vi har sett i alla fall är underifrån ganska små företag. När det gäller det här exemplet, kameleonten som jag kallar den för i alla fall, den heter väl kameleon egentligen. Den är framtagen med ganska små pengar av en lantbrukare som senare växte till ett lite större företag. Men det är ändå en helt annan typ av ekonomi än de här stora aktörerna. Och det här med stora maskiner och fina nya maskiner, det är ju också någonting som ger status. Jag kan inte låta bli att ha med ett exempel på det. Och det, här kan man nog också se att det har ändrats en del under de senaste decennierna. Det här är en medelålders kvinna, Britta, som pratar om hennes son Joel som är ungefär 25 och har gått lantbruksskola och som nu försörjer sig på att han har köpt en maskin som han åker runt och kör med åt andra. Och då berättar hon att det hörs ju på Joel när han har jobbat borta att det där med komforten i en traktor, det är jätteviktigt idag. Och speciellt det de sitter på. För jag menar, där ska de testa och det ska provsittas och det ska bytas hit och dit. Och det ska hållas rent, vad har jag hört, säger jag då. Ja, inga skor. Absolut inga skor. Joel, han har såna där mattor. De har en liten fin gummimatta precis innanför dörren som de ställer skorna på och sen är det matta i. Och så säger pappan Sven, ja men det är ju bara de som åker hela dagarna när de kör som kan liksom, ja, tänka så. Som kör mycket entreprenad och man sitter timtal i sträck, då är det ju mycket svårare för en annan. Och Britta säger, ja, sen kommer farsan, säger Joel. Sen kommer farsan och då är det inte rent och snyggt längre. Så här anar man ju en liten generationsfråga kring det här med vad är det för någonting att vara lantbrukare och vad ska man, hur ska man vara och hur ska det få vara? Vilka förutsättningar ska det vara som gäller om man säger så, för att man ska vilja jobba? Men det här som det egentligen var mer att jag skulle prata om då, varför vill man fortsätta? Det är jättesvårt att svara på den frågan. Varför fortsätter många lantbrukare? Många håller med om att det är ju mycket dystert prat om man säger så i lantbrukssammanhang. Och även i branschmedia så är det mycket fokus på det som går dåligt, får man ju faktiskt säga. Jag tycker att trots det finns en enorm framtidsoptimism hos många enskilda lantbrukare. Man kan trots det ha en ganska positiv bild av sina egna möjligheter på sin egen gård. Så det behöver faktiskt inte utesluta varandra. Sen är det ju många då förstås som pratar om det här som en livsstil. Bästa tänkbara jobbet. Kan inte tänka sig att jobba med någonting annat. Har aldrig egentligen övervägt någonting annat. Det är faktiskt ganska vanligt. Och många kopplar ihop det här med frihet. Och det här finns också ganska väl beskrivet i ruralsociologisk litteratur från hela Europa egentligen. Väldigt många svarar ungefär så. Många är också väldigt intresserade och passionerat intresserade av djur och eller maskiner har skrivit. För det måste inte alltid vara båda två. Det kan vara antingen djur eller maskiner hos vissa. Men för många är det också både och. Att man tycker att det här helt enkelt är ett roligt jobb. Det är väldigt få som säger att de tycker det är så roligt att skriva EU-ansökningar och vara med på olika former av möten kring det och så. Det här med, det tas ju ofta upp som någonting negativt, det gör det ju verkligen.
Sen det här med att behålla gården i familjen, det kanske låter väldigt traditionellt och gammaldags, och det tycker många. Många tar upp det på det sättet. Att det är nästan lite pinsamt ibland att prata om det. Att det, men det är faktiskt någonting som är väldigt viktigt. Man bryr sig helt enkelt om gården kommer att vara kvar eller inte. Och många säger att de tycker det är otroligt viktigt att man inte ska tvinga barnen att ta över. Och vissa har ju själva kanske tyckt att de har känt sig ganska tvingade att ta över. Men många tycker att det är viktigt att de ska få välja. Samtidigt så är det också väldigt viktigt att gården går vidare. Så det finns en dubbelhet där. Att det är klart att man kan ju gissa att det är någonting som de flesta barn som växer upp på en gård ändå känner av. Att mamma och pappa är inte likgiltiga inför om det här fortsätter eller inte. Man ser också tendenser att de som faktiskt lägger ner driften, de behåller i alla fall gården. Och antingen arrenderar ut marken eller i vissa fall styckar av marken och säljer den. Men det finns ganska bra anledningar att behålla den och arrendera ut idag tack vare gårdstödet kan man säga. För många blir gårdstödet i praktiken samma belopp som man tar i arrende eller kanske lite mer. En som jag intervjuat som visade sig redan hade hunnit arrendera ut sin mark medan vi gjorde det här urvalet. Han sa att ja, jag är ju jordägare som arrenderar ut och de här 2 åren som jag har arrenderat ut, så mycket pengar har jag aldrig tjänat på mitt jordbruk som jag har gjort på den här lilla plätten. Alltså på arrendet helt enkelt. Och det innebär ju i praktiken att han inte var så lönsam när han hade gården i drift förstås. Och det här får ju konsekvensen då att gården går i arv med marken och nästa generation kanske fortsätter arrendera ut. Som sagt, alternativet är att stycka av och sälja. Men det får konsekvensen att själva fastighetsstrukturen är ganska fast. Men brukningsenheterna som vi har valt att kalla det för då i praktiken är helt annorlunda. Så tittar man på jordbruksstatistiken och följer den i princip fastighetsstrukturen. Det ser ut som att vi har fler lantbrukare helt enkelt än vad vi i praktiken har. Om man skulle ha räknat brukningsenheter istället. Hur många är det som faktiskt använder mark? För det har blivit så pass vanligt att man arrenderar ut mark men behåller gården. Sen har jag skrivit 3 punkter där. Det är för att visa att det kan vara precis vad som helst också. Det finns ju minst 20 olika anledningar i mitt material till varför man fortsätter. Men det här är ändå teman som återkommer hos många. Och om man då ska avrunda lite och fundera på vad det här betyder för framtidens lantbruk, så tycker jag att en av de viktigaste sakerna att komma ihåg det är att de beslut som fattas på gårdsnivå idag hos enskilda lantbrukare har konsekvenser decennier framåt. Och det har ju att göra just med de här valen som man gör kring generationsskiften och hur man hanterar marken. Min kollega Anders tycker om att säga att dagens jordbruksproduktion producerar framtidens jordbruksmark. I det ligger ju allt som har att göra med att mark som hävdas är grunden för att man ska kunna hävda mark i framtiden. Om man säger så. Lägger man ner mark idag och den behöver mer eller mindre nyodlas om 30 år för att ta sig i produktion igen, så sker det mot en kostnad så att säga, arbetstidsmässigt. Man förlorar någonting helt enkelt på all den mark som tas ur produktion. Så det vi producerar är inte bara annueller så att säga. Det är inte bara årets produktion utan det är också framtidens jordbruksmark. Man kan också säga att om infrastrukturen blir föråldrad på såna här gårdar som driften läggs ner på eller de drivs väldigt lågintensivt, så är det många som menar att det blir ekonomiskt tufft för nästa generation att ångra det beslutet. Har man hamnat för långt efter om man säger så, i teknik och byggnader, så blir det väldigt svårt då. Och investera och komma i kapp och fortsätta driva gården sen. Jag tycker också en intressant punkt är att heltidsjordbruk inte är norm för lantbrukarna. Det har faktiskt varit det i politiken i hela efterkrigstiden egentligen. Så har man haft målsättningen att skapa heltidsjordbruk, lönsamma heltidsjordbruk. Men det vi ser i alla fall i den här studien är att det är väldigt få som är heltidslantbrukare och ingen som tycker det kanske i sig är ett problem. Utan snarare att man har en slags riskspridning genom mångsyssleri. Och konsekvenserna av det för konkurrenskraften för svenskt lantbruk skulle jag vilja tolka som att företagen är mer robusta än vad man kanske tror. Det kan vara lätt att tro att alla kommer att lägga ner när det blir störningar. Men lever man inte enbart av lantbruk så har man ju större chans att möta den typen av utmaningar. Man kan också säga att det finns konsekvenser här rent för produktionen. Att det finns en potential för ganska snabb ökning på många gårdar. Vi har inte maximal produktion i svenskt lantbruk idag menar jag.
Sen finns det också en hel ask av stora frågor som man skulle vilja diskutera, såklart, utifrån ett sånt här material. Och det handlar ju om att lantbruket i framtiden är på många sätt en ödesfråga. Hur ska vi skapa förutsättningar för ett lantbruk som kan leverera det som behövs i framtiden? Och det som olika grupper önskar olika saker, om man säger så, av lantbruket. Så vilken roll har lantbruket i samhället egentligen? Och vilka nyttor ska det tillgodoses? Och här finns det ingen samsyn egentligen mellan lantbrukare, och det hade ju varit konstigt om det hade funnits det, för det finns det ju inte i samhället som helhet. Det finns väldigt många olika önskemål, eller man ska säga, som lantbruket hela tiden måste mötas av. Jag tror faktiskt att jag stoppar där. Tack.